får gärna sitta inne om du vill. Du får gärna vara kvar. Jag tror tråkigt. Kan vi inte hitta på någonting? Kan vi inte göra Arga-leken? Ja, men det gör vi. Arga-leken. Det är kul. Då kör vi. Du kommer aldrig ha en chans. Jag är så dålig på den leken. Ja, jag vet. Jag är bäst. Kan vi inte leka glada leken? Vad är glada leken? Ja, alltså, vi gör samma sak, men vi ser glada ut helt enkelt. Och den som är sur först, den förlorar. Okej? Okay? Okej, okay, då kör vi. Ah, fan, jag förlorar alltid på allting. Det är roligt att leka med dig. Jag är Svanta. Vi kan leka något annat.